Taif TV presenteras av Optimera bygghandel för proffs. Lövgrens el, allt inom el. Nisses hemservice, nästan ingenting inom hushållsnära tjänster är omöjligt. Ja, Johan Eriksson, äntligen fick du spräcka den målnollan i den senaste matchen. Ja, till att börja med, hur kändes det? Ja, det var en jävla lättnad var det. Haft lite stolpe ut ett tag där, men alltså det var en jävla lättnad att se en studsa in där. Så att. Hur frustrerande har det varit att du inte fått in någon puck? Ja, det är klart, man har ju åkt runt och tänkt lite extra har man gjort med. Ja. Inte så farligt. Det är, så länge man skapar lägen och sådär så har jag inte varit orolig. Och, ja, nej, men, så det, men det känns skönt att det har släppt nu. Om vi går över till matchen, ni vann med 6-1. Ja, hur var matchen? Vi började lite trevande tyckte jag. Sen får vi 1-0 där och spelar lite bättre. De får in ett mål också. Sen i andra perioden så tycker jag att vi spelar helt okej över, men vi har ju en jävla bit kvar. Men i tredje perioden så stänger vi det ganska bra tycker jag. 6-1, ja, det är väl ungefär där någonstans det matchen visar sig också. Så. Och på onsdag då möter ni tvåan i tabellen, Kumla. Ja, de har ju börjat bra. Hur ska det bli att ta emot Kumla här på hemmaisen imorgon? Ja, det ska bli kul ska det. Som du säger så har de börjat bra. Vi har ju mycket att bevisa för oss själva. Så det hoppas att det kan bli en bra match. Vad är viktigast att tänka på när man möter Kumla? Ja, det är väl... vi måste tänka på det vi ska göra. Vi har inget speciellt på dem, vad de gör. Utan vi ska spela vårt spel och göra det vi är bra på. Så hoppas vi att det går bra. Så. Lycka till då! Tack så mycket!